Då så, då börjar det bli dags att göra en protokolljustering för lördagens protokoll. Jag tror Natasha vill ha ordet här. Eller Jörgen. Det är Jörgen som ska börja. Tack, presidiet. Kamrater, snabbprotokoll lördag 23 oktober så har vi sett några ändringar som behöver göras. Den första är under dagordningspunkt 13 på sidan 4. Och då är det femte tilläggsatsatsen där det ska stå att förbundet indexerar upp inkomstklasserna var tredje år för att inkomstklasserna ska vara relevanta och levande samt kunna ha bäring och hävkraft i avtalsrörelsen. Alltså häxkraft är fel. Sedan har vi punkt 14 på sidan 14. Och där är det under styrelsens förslag så finns att-satsen att bifalla livsmedelsarbetare framtiden. Och sedan ska det också till förbundsstyrelsens förslag att bifalla att arbete med jämställda löner ska ha fortsatt prioritet. Som är den tredje att-satsen i jämställdhetsrapporten som också ska. Sedan är ju inte bilagan med i det som var utsänt, men det kommer ligga med sedan. Med de justeringarna så föreslår jag att vi godkänner snabbprotokollet för lördag 23 oktober. Tack. Tack Jörgen. Ordet är fritt och det verkar inte vara någon som har några mer synpunkter. Ola verkar ha en synpunkt till. Varsågod upp då. Hon ska upp i det här. Vad var det Natasha skulle upp i? Det var en votering här. Det stod inte hur rösterna utföll. På sidan, det står inga sidor, sidan 5, högst upp. Nej, det är nog jag som har fel. Det var bara votering med kort. Glömde. Så kan det vara ibland. Men ni har hört Jörgens förslag här att anse protokollet justerat för den 23 oktober. Kan kongressen göra det? Svar ja.